Vi er på Sørlandet, IK Start. Og hvem har vi her? Kevin Kavran. Vi starter på ego da. Hvordan er du? Nei, det er klart man måste vara lite egoist för att speciellt när man spelar ska jag lite mål, men det är klart laget också. Du är för mig en lite sån typisk svensk alltså. Ja. Lite sån lugn, fin och lite sån smart och lite sån nej, alltså i likare i 280. Tatueringar, okej. Okay. Tatueringar. Berätta av dig. Noll. Ursäkta mig? Noll. Jag kan inte alltså har du ingen? Ingen. Det är sånt som jag vill ha det. En skicklig socialdemokrat, en ordentlig svenske. Ja, det blir 83 faktiskt. Fysik. Löpkraft har du. Mm. Styrka också. Ja, det vet jag. Jag ska komma dit. Hur gammal är du? 19 eller? Nej, jag är 24. Ja, du fan bara barn. Det kunde varit en grandfar, vad säger man, bästefar? Vad säger man på svensk? Granddad? Nej. Ja. Granne. Farfar. Farfar, ja. Det var ikke verre. Ja. Granne, det er nabo det. Nei, bare granne. Hvor snabb er du? Hvilke tester har du på? 100. 100 der. Ja, ok. Ego, 92. Da vi må nesten få opp på 92 der. Lederegenskapet, hva tenker du selv? Prestere på plan, og på det sättet. Det er forskjellige måter å være ledere på. Noen er den utagerende i garderoben, som du sier, prater like mye der. Men jeg har spilt med hur mange som helst, som har vært sånn, med selv inkludert. Kom igjen, grabber, kom igjen. Når du kommer ut på planen, så står du med lemmet i hånden. Hva faen hender? 70, ja. 7 av 10, for faen. Det er bra. Ja, det er okay, det er okay. Salg, vær realistisk. Hvor tror du, og hvor vil du? Det er klart jeg vil spille en større europeisk liga. Salg, ja, du vil alltid være het, altså. Fra 0 til 100. 80. Med andre ord, altså, du ryker ut snart. Som gnagere, tidligere AIK-ere, så kjørte jeg Audi, Mercedes, Ferrari, Lamborghini. Det som verre var, spant jo rundt, hva heter det? Stureplan? Stureplan. Oh. Ja, var det du kjører rundt? Ja, jeg er rundt der, bare utenfor Café Opera. Tjena! Neste vekka! Så bare... Mykje damer. Nei, jeg hadde faktisk ikke det. Nei. Alle andre hadde det, utenom meg. Fordon, skal vi gå og sjokke og kolla opp gliset? Absolutt. En fin sykkel. Ja, men jeg orker ikke skjemt. Men det är bra med motion till träningen, det är därför jag cyklar. Om Robben kan cykla till träningen, då kan jag också cykla. Cykla Arjen Robben till träning? Ja, jag har sett det. Så, och då, om han kan, så kan jag också i start. Cykel är ju grönt. Och så, tidigare den spolten här... Så, ja, det har varit en varm sommar, du vet, miljön och... Ja, ja, men farsken alltså, det här drar alltid upp. Nej, du får 49. Perfekt.